Tjenare Viktor. Hej Marcus. Vi har precis avverkat ett forum för logistik här som du har varit programvärd för. Och jag tänkte att vi tar det här tillfället i den här fantastiska studion att prata lite investering och etablering också. Just det. Härligt. Jag tänker så här, det är svårt att inte prata om corona just nu. Och jag tänker, du i din roll som har rest mycket och varit ute, hur har det påverkat ditt arbetssätt? Ja, det har ju påverkat jättemycket naturligtvis. Vi tillsammans med, jag skulle säga, de flesta andra investeringsfrämjande partners har ju liksom levt mycket på mötet och resandet. Till dels så hade vi Business Ruin Örebro ganska hög närvaro på mässor i Sverige och i Europa. Det har vi ju av uppenbara skäl inte kunnat ha alls. Men även om man inte har mässor så har vi ofta liksom en klientkrets, som jag får uttrycka det då, där man pratar saker som mår bäst av att göras i ett möte. Och det har ju förändrats väldigt. Så vi har ju inte alls varit på några mässor överhuvudtaget. Vi har suttit med på en och en halv, skulle jag säga, digital mässa. Svårt att nå fram på samma sätt, tycker jag. Men mötena har ju ställts om till det digitala, och det har faktiskt förvånansvärt funkat väldigt bra. Det vi har gjort istället för mässor då, det är att vi använder konsulter och agencies där man helt enkelt jobbar med klassiska långa korta listor, och man identifierar potentiella aktörer och sen mejlar och ringer. Och det måste jag säga har fungerat över förväntan bra. Så att vi har haft ett otroligt lärorikt år, och jag tror inte att vi går tillbaka helt och hållet till så som det var innan covid för våran del. Vad kul att höra. Vi är en av många som har lyckats ställa om och kanske göra ännu bättre då. Men nästan skulle man kunna säga. Det har blivit mycket, man värderar på ett annat sätt. Så jag skulle vilja påstå att det är väl så effektivt, kanske faktiskt mer effektivt. Om vi tittar på liksom aktuella leads just nu, vilka har vi i pipen, om man säger så? Ja, det är ju en jättebra fråga, och det är en ständig fråga. Och den är alltid lika halvhemlig. Men som ni känner till här, så är vi på Business Ruin Örebro flitiga på LinkedIn. Och vi har filmat mycket av våra sajter, vilket gör att vi har kunnat pusha dem på LinkedIn via sponsrade inlägg. Och det är väl kanske inte så förvånande, men det är väldigt glädjande att det har vi fått en hel del frågor. Kul. På DM och direct message, där man undrar hur ser det ut det där, och har ni någonting mer och har ni någonting annat. Så att de kommuner som har lagt ut, vi uppmuntrar ju våra kommuner ständigt att identifiera och låta oss filma och göra ett material av det. De har absolut fått leads via LinkedIn. Det är liksom det ena. Sedan så har vi ju våra partnerskap med Stockholm och Business Sweden, och det ligger en hel del frågor ute. Vi har en stor e-handelsfråga där vi är en av fyra orter, vad jag har fått veta, med ett europeiskt bolag. Vi pratar, så jag säger inte ljuger här, 18 hektar och nästan upp mot 1000 arbetstillfällen. Enorma flöden på logistik lämnade vi in för några veckor sedan i samverkan här. Och det är jätteroligt att det, Örebro naturligtvis är en spelare alltid i sådana förfrågningar. Men även Hallsberg och några andra kommuner ligger med i det. Så att det tycker vi är jättekul. Och då är vi ganska starka faktiskt när vi lämnar anbud. Sen vet man aldrig. Det är en anbudsrace liksom. Så är det. Men vad kul att höra att det är full fart där ute. Och vi håller tummarna för att det här blir några konkreta etableringar på sikt. Ja, det gör vi allihop. Tack så mycket, Viktor. Tack själv.